döda honom. Det är så jävla mycket jobb. Älskling. Ja. Skål. För mig är det viktigt att vi bara reder ut våra... Om det är viktigt. Att vi lär oss att kommunicera utan att bli destruktiva. Min lösning är att vi bestämmer oss för en gång för alla, det är du och jag, vad som än händer. Skål. Skål. Nej, jag är inte med. Det är inte du och jag vad som än händer. Jo, nu skålar du. Skål. Nej, absolut inte. Jag är hellre ensam med min familj med en liten donatorunge eller två. Än att ha en bråkig kille vid min sida resten av livet. Helst av allt så vill jag lösa det med dig. Men då vill jag också att du ska fatta allvaret. Och att det verkligen är viktigt för mig att vi slutar bråka. Jag fattar det. Och det här kanske kommer som en överraskning för dig. Jag dör och ruttnar inombords av våra bråk. Ja, men Julia. Mitt glow, alltså mitt single glow, du vet. Ja. Jag bara dör. Ja. Det vill du inte. Du vill inte ha en sur tjej. Nej. Så här, liksom som att... Alltså det är som en film. Det är det sjukaste jag har sett. Jag vill bara ha mer av de gubbarna. De var ju helt underbara. Alltså jag vill att de ska komma här nu. Parterapi är någonting fantastiskt. Hur har ni haft det? Vi har haft det riktigt jobbigt faktiskt, måste jag säga. Det var helt sjukt att vi, vad vi än sa till varandra, allt blir ett bråk. Ja. Det är så jobbigt. Det måste du hålla med om, eller? Ja, 100%. Det var jättejobbigt. Alltså, kan du berätta om någon särskild situation? Ja, du sa att... Jag tar hand om min pappa. Fast jag sa ju... Du umgås inte ens med din pappa. Det enda du säger är att du spenderat pengar på din pappa. Ni kan inte ens klippa tånaglarna på honom. Du är petig, varför tränar du inte din pappa? Mm. Alltså, att säga det på det sättet, det är så fruktansvärt fel och provocerande. Men vad händer med dig då? Nej, men det är bara så här, fuck you, du är fan dum i huvudet. Så du blir arg? Jag stod och skrek och grät. Liksom. Ja. Ta reda på fakta innan du kritiserar mig. Det är så jävla fel. Men mina referensramar. Kan vi byta ämne? För jag tycker att det är så jävla... Berätta, det är mycket ilska. Skulle du kunna få fram det på något konstruktivt sätt? Nej, jag tyckte att jag försökte i början. Men när han bara fortsätter så är det så här, det går ju fan inte fram liksom. Mm. Det är ingen idé att jag säger någonting ändå. I mitt huvud så tänker jag att vi någonstans måste mötas här. Mm. Att jag måste i viss mån tänka på hur jag säger det för att det inte ska landa fel. Mm. Men att familjen Fransén också måste höra mer vad jag säger och inte hur jag säger det utan att känna sig kritiserade. Jag tänker hur han bara... Att det jobbiga är att han fattar ju inte. Han fattar inte hur liksom... Hur fel det är att säga så. Alltså hur det känns. Du har aldrig vårdat någon. Nej. Närstående. Det är så jävla mycket jobb varje dag. Och det enda jag tänker på är liksom hur jag ska må så bra som möjligt hela tiden. Och så får man bara att jag inte gör någonting. Alltså. Den var väl fin också. Här är en till sån här. Ja, den tycker vi ha. Då räcker det på långbordet. Den är söndrig, men... Ja, men då tar vi det som en gåva. Kom. Den betalar vi ju inte för. I'm sorry. This is broken. But we have buy so many things. Can you give us this one? Because no. Yes, no. Sorry. Yeah. We want to have this and we want to pay. But this one, can it be a gift because it's broken here? Gift. It's a gift from you to us. Yes. Okay, vad hörs? Sorry, but this, okay, if you don't want... Mamma, han blir arg på riktigt. Jag kom in i någon slags stämning där. Jag tänkte, undrar hur långt jag kan gå. We can take it, because we have buy so many things. Han blir argare och argare på mig, och jag tyckte det var lite kul. No, it's, I understand.
It's okay, but this one, this broken. Oh, fan, betala det han säger och gå. Tycker du det är pinsamt? Jag har aldrig sett dig så generad. Jag går nog i förväg ut kanske. Nej, du får hjälpa mig att bära. Vi har så mycket grejer. Så, gentlemen. Ja, det slutade med att vi fick ju flera gåvor där. Jag imponerar av dig. Ja, jag med. Jag var jättestolt. Vad har hänt? Jag vet inte. Gud, vad pinsamt. Familjen Rumér gör sig ofta rolig på andras bekostnad, alltså att man skrattar åt andra. Och det är kul till en viss gräns, men blir det lite för mycket så blir det inte kul längre. Du säger att jag alltid tar den enkla vägen. Fan, det gör hon inte. Hon är inte lat. Hon når dit jag är. Mycket av det som Julia gör, det syns inte. Av allt man kan lägga upp så är det jävligt onödigt, för det är felaktigt. Det är inte så att jag bara lallar runt och så hoppar jag in här och så händer det här. Fan vad jag har kämpat. Det där är fel och det är inte kul. Ja, det har du gjort. Du har verkligen kämpat. Jag menar att du så här förminskar. Du, nej, alltså det är skämt med ett leende. Ja, men om man reagerar som du gör, då tycker jag det, då ska man fråga sig själv varför. För att jag tycker att du en lekfullhet som är på en femåringsnivå. Håller med dig. Jag vet inte vad det här är för något, men det kanske du kan reda ut. Han har verkligen stannat i sådana situationer i en viss ålder. Och det är ju... tycker jag undrar vad beror det på, för han är otroligt barnslig. Kan man ju ta ett kvällstopp i? Det var en gränslös tomte i år. Oh, julplantan önskar tomten. Du fick min lista. Ja, då. Tack. Nej, men det känns bra ändå. Det är kul. Det är, verkar vara bra stämning. Tomten, tack så jättemycket. Mm. Tack, tomten. Oh. Tack, tomten. Världens sämsta tomte. Och så blinkar du. Nej, med ett öga. Alltså, nej, men gud, nej, men du blinkar. Ska du göra du blinkar din kille, blinkar du inte med på. Nej, men... En till. Nej, jag kan inte blinka. En gång till. Ja, en till. Och där, ja. Där satt den. Det är inte lätt, det ska jag säga. Det är inte lätt. Herregud, jag kommer få alla hallickar i hela Stockholm. Alltså det som är väldigt jobbigt med att vara PK, det är att ju mer du gräver, ju mer noga du är, desto svårare blir det. Nunna, är de utsatta av bunkarna? Ja, det är de. Det blir så kontraproduktivt. För ju mer du läser på, desto mer olika minoriteter hittar du som har det tufft i samhället och som kanske är olämpliga teman. Här har vi städerska. Är de utsatta i samhället? Det är klart att de är. De är lågavlönade. De är, vad heter det, utnyttjade. Men är det inte fint om man typ kan bara visa dem att det kan vara något sexigt med det? Att städa. Det är lite läskigt, för vi har dåliga erfarenheter av temafester och är livrädda för att välja fel tema. Det ser ju lite kul ut, det gör det ju. Både jag och Julia är lika gränslösa och ja, helt dumma i huvudet. Två gränslösa ADHD-hjärnor ska försöka räkna ut om något är PK eller inte. Sära på benen. Det här ser inte bra ut. Det känns inte tryggt. Bingo här. Älgskinn från Jämtland. Har strumpor på dig. Nej, men jag hade ett par sådana sockoplaster sitta. Kör vi bara. Ja, men, kör vi. Oh!
Andas ut, Julia. Underbart. Ska det vara? Det går bra. Andas med mig. Du kan detta, Julia. Kontroll. Kontroll. Och så lutar du bakåt. Gud, nu vill jag kitta mig. Lutar du bakåt. Idag är det din möhippa. Det var slut. Och Jesus, hjälp mig han. Nu ska vi åt olika håll. Oj, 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 vilket bang. Idag det händer. Upp och hoppa, Jöland. Ja. Alltså jag blev så förvånad. Jag fattar ingenting. Jag blev verkligen överraskad. Men gud vad ni har smygit. Är det därför jag... Det gör tjuvar. Upp och hoppa direkt. Här är inte att ligga och dra sig inte. På med myskläderna. Mitt löp, folk har trema. Nej, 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 nej. Det kommer du inte få någon användning för idag. Kolla. Nu går du ut genom denna dörren. Inget löshår, det där. Vänta, nej, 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 nej. Julia. Fan vad hon är jobbig. I am Dmitri, the beast from the east. Det är jag som är the crazy wife! Dör honom. Dör honom. Are you ready? Yes! Have a clean fight. Go! Woo! Ja, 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 ja! Julia! Wow! Otroligt fint. Om vi ska gifta oss på en strand så måste vi ju liksom på något sätt hitta en lite mera privat strand. Våran strand. Han är naken där, va? Men det ser ut att vara en nudiststrand. Var det det här du tänkte? Men hur ska man kunna veta det? Nej, men alltså jag såg den bara på bilden. Den såg ju så jäkla fin. Att det är den enda stranden som inte är svart av vulkanaska. Ja, men det är inte... Nej, men den ligger ju lite avskilt. Hej! Nej, men alltså att Bingo hade tänkt att vi skulle gifta oss på den här stranden som är fullproppad med nakna människor. Alltså, katastrof. Tänk om jag hade dragit hit hela släkten och bara, ja, här är det. Fan vad sjukt alltså. Ska vi liksom rulla ut pappa där bland alla snoppar och stjärtar? Och dessutom så är det väldigt klippigt. Alltså skulle pappa flyga i helikopter dit, då blir det lika dyrt som Maldiverna till slut. Men är det nog bra om vi planerar det här ganska mycket tillsammans, vårt bröllop, känner jag. Ja. Ja. Är det så här det blir när jag ska planera? Ja. Goals. De är fan couple goals. Det viktigaste är ju att man känner bara, jag vill gifta mig med dig. Ja. Jag älskar dig, Julia. Vill du bli min? Julia, Stephanie. Nicole. Nej, nej, Stephanie. Nej, Julia, Sofie, Stephanie. Sofie, nej, men vad? Stephanie. Sofie, nej men fan, nej men... Kan du inte? Jo, men jag kan det. Motsatsen till död? Va? Liv? Ja, liv är det jag, ja. Fan vad sjukt. Nu lever vi resten av livet ihop. Och bara ha kul. Ha kul, ja. Och ligga. Ja, och gosa. Gosa. Skaffa, hur många barn blir det? Alltså nu. Va? Nu måste vi handla på. Ja. Ut med den spiralen också. Ja. Ja, den ska vi rida i ryckig ut ikväll. Mm. Trött på den där jävla, lilla ståltråden ska fan stoppa mig. Va? Nej. Nej, du. Nej.
Kommer du, Dulla? Kommer... Aj!